och farlighet så är det ju säkerhet som IT-cheferna brukar dundra till mig, och IT-branschen är en stor och viktig fråga för alla som jobbar med IT såklart. Förstå din kund eller dö. Man måste förstå vad som händer runt omkring. Vad är det som händer ute på Facebook, sociala medier? Allt det här lilla, det går inte att vara introvert längre. Så vi diskuterade det och kom fram till att vi skulle bygga ett e-handelsindex som var någonting utöver de som existerade. Tittar vi på hur stor e-handeln är idag, så ligger den idag på en prognos på över 30 miljarder. Bara det är ju värt en applåd tycker jag, att första gången har vi passerat 30 miljarders strecket. Och till slut så ska vi hjälpa er att hitta svar på frågan, är gamification något för min verksamhet? Uppbyggt som en app, fast det är en wrapper egentligen. Hur ser det ut om 5 år? Var är apparna på väg då? Det är alltså en kortbetalning som går igenom. Vi har väldigt mycket information av våra besökare. Hur ska vi utforma innehållet? Alltså för oss gick det väldigt, väldigt snabbt att vi såg att kunderna anammade mobilsajten, och inte bara besök via mobilsajten utan även att det konverterade. Jag tror inte på att bara sälja märkeshanddukar på nätet. Do you have 10 kronor? Do you want to spot them again? I actually just came here to make some money. I'm not even supposed to speak. All right, I'll do 20. You're going to rave. All right, 20. Show me the money. Show me the money. Man hör ofta att ja, vi måste ha fri frakt, annars säljer vi ingen varor i vår nätbutik och så vidare. Men det är svårt det här med konsumenter. Största utmaningen det är ju faktiskt dag ett, att våga ta steget att mobilisera mod. Hon kan allt nästan. Hon kan inte dansa, men hon kan ha typ 5 företag. Du och jag är ju kompisar på Facebook. Alla ni har väl, eller många av er har väl ett Facebook-konto. The Tia, Ian, John one is just misdirection. It's amazing how you could all see. I mean, how many people knew the answer, right? Just about everybody, right? Star Republic. We only got 1 year and we're not running. Sist men inte minst, med den riktiga eleganta uppsidan här, ni alla som jobbar med marknadsföring, det är att du kan dedikera den här ytan. Den kan göra händelsestyrd eller kundstyrd. Och nu hokus pokus dyker upp en uppsjö av olika maskiner. Så man känner ju sig lite grann som Carl von Linné då liksom, när det kommer en ny liksom. Och hur ska jag kategorisera den här nya maskinen liksom? Det är faktiskt dagens eftermiddags outfit. Det är också en trend att man har outfit på morgonen, sen är på eftermiddagen och sen på kvällen. Dagens pyjamas. Hur många av er läser bekräftelse på köp, resor eller annat? Då är det nästan allihopa. Varför har inte ni förstått det? Varför har inte alla förstått det? Varför kommer inte alla och liksom bara väljer in? Det är inte gott nog. Men kunder köper ändå inte, för de ser inte loggan. Den ställer lite grejer upp och ner kan man säga. Så hittills i år så har vi exempelvis en växt på cirka 550% jämfört med föregående år. Så grabbar, tro inte att det här är sanning som vi kvinnor säger. Rockar det verkligen här? Rockar det i Västsverige vad det gäller de här personerna? Nej, det gör det kanske inte. Rockar för övrigt? Ja, det gör det, för att det går otroligt bra för västsvenska företag just nu. The point is this. Anything is possible. Even the things that fucking seem impossible. And the only thing stopping from doing stuff is right up here. Show me the money, show me the money, show me the money, show me the money.